Kinnevik har idag redovisat ett substansvärde som ökar något jämfört med föregående kvartal, oförändrat på årsbasis. Vi säger varmt välkomna till vd Georgi Ganev. Hur sammanfattar du kvartalet? Jag skulle säga att det är ytterligare ett kvartal som är relativt stabilt. Vi ser en ökat substansvärde. Vi ser också en mognad i vår portfölj i och med att bolagen balanserar tillväxt med kontroll på marginalerna. Har man gjort någon slags städning och nu är man i en lugn mognadsfas där saker får jassa till sig lite grann? Ja, men det kan man absolut säga. Går man tillbaka 3 år så är det helt klart så att det har funnits en del saker i portföljen som vi inte varit särskilt nöjda med. Och det har ju påverkat substansvärdet negativt under en längre period. Det har vi passerat nu. Tittar man på årets 3 första kvartal så är det en helt annan stabilitet. Men det är också så att marknaden har ju förändrats parallellt med det här. Vilket gör också att sentimentet för den här typen av bolag ökar generellt. Och vi ser också ett antal börsnoteringar av liknande bolag som sker. Så jag tycker att det är någon slags samverkan med mognad i vår portfölj efter till viss del en utrensning och framförallt fokus på de bolagen vi verkligen tror på. I kombination med det här marknadssentimentet som sakta börjar vakna till liv. Vi har pratat, och det är en marknad med många börsnoteringar och mycket affärer helt enkelt och intresse för mer risktagande investeringar generellt. Vi har pratat förut om att man väntar på en riktigt stor affär för Kinneviks del för att bevisa värden i portföljen. Vi väntar fortfarande på den. Det hade varit trevligt att presentera den redan nu, men den ligger lite närmare nu, eller hur ska man säga? Ja, men det är en balansgång. Jag kommer ihåg när TravelPerk då tog in nytt kapital början på det här året. Det var en runda som leddes av namnkunniga investerare som EQT, Atomico med flera. Och då fick jag frågan, varför säljer ni inte nu? Det verkar finnas en jättestor efterfrågan även för befintliga aktier. Det tycker jag rent ut sagt då hade varit korkat med tanke på att det är en dålig timing att sälja ditt bästa innehav. Eller ett av dina bästa innehav. Så att vi är långsiktiga. Men med det sagt så självfallet så förstår jag att marknaden också vill se oss demonstrera med värden i den publika marknaden. Också avyttringar av det där vi kanske inte är lika långsiktiga. Och de här 2 sakerna har vi jobbat mycket med. Men det är också någonting som måste få ta tid. Så att du inte säljer eller köper med fel timing. Det har spekulerats lite grann i media om att just TravelPerk faktiskt ska börsnoteras. Jag antar att det är svårt att kommentera de uppgifterna, men kan du resonera lite kring en eventuell exit? Ja, men det kan jag göra därför att någonstans så är det här också en del av den här mognadsprocessen jag var inne på tidigare. TravelPerk visade lönsamhet redan förra året. De växer nu och har nått en riktigt bra skala, fortfarande en stor adresserbar marknad. Och det gör att bolaget skulle passa i en börsmiljö. Vi ser också deras, kan man säga, amerikanska motsvarighet Navan som redan har bestämt sig för att gå till börsen och troligtvis kommer att trada då på den amerikanska börsen inom ganska kort. Och det talar för den här sentimentsförändringen. Jag tycker det är intressant, men däremot så skulle jag då ifrågasätta lite grann när du säger exit, därför att en börsnotering för oss behöver inte betyda att vi är säljare. Det kanske vi blir, men det tycker jag beror helt på vår framtidssyn och behovet av kapital. I dagsläget så skulle en sån notering handla mycket mer om att få en bekräftelse på värderingen i det här bolaget och likviditet. Det är viktigt. Se till om det blir för spekulativt nu, men om Navan börsnoteras till en lite högre värdering än vad befintliga ägare har, då skulle jag kunna få er att tänka om kring hur ni värderar TravelPerk också. Ja, men det är klart, och framförallt tycker jag när tillfället är rätt för TravelPerk att eventuellt gå till börsen, då måste vi göra oss en bedömning. Finns det behov för det här kapitalet? Det vill säga, måste vi realisera någonting av den anledningen? Eller har vi en tillräckligt stor kassa? Vad är vår tro på bolagets framtid? Och hur förhåller sig det till värderingen vid det introduktionstillfället? Jag skulle säga så att vi har bevisligen ägt många bolag historiskt som har varit publika. Tele2 givetvis, men även Zalando. Så en börsnotering för mig handlar mer om att bevisa möjligheten att ha likvida medel och likvida aktier snarare än just en exit. Vi kan stanna kvar lite i resande- och upplevelsesegmentet. Kan du ge mig en uppdatering på Muse, mjukvara till hotell? Ja, det kan jag absolut göra. Muse är ju ett av våra yngre kärninnehav, men som har växt väldigt, väldigt bra sedan vi investerade i slutet av 2022. De annonserade nyligen att deras intäkter på årsbasis i augusti har uppnåtts till 330 miljoner euro.
Så för ett software- eller mjukvarubolag så är det liksom en rejäl pjäs nu om man tänker plattformen. Dessutom har de gjort då mindre förvärv för att utöka sin portfölj. Så både det här svenska Atomize som utnyttjar AI för att prissätta och hjälpa då hotellen att prissätta sina rum. Ett annat då nytt förvärv är Flexkeeping för att kunna erbjuda mer tjänster. Det här för oss är superintressant och därför har vi också i det här kvartalet hittat möjlighet att investera mer genom att köpa befintliga aktier. Så investera 15 miljoner euro i det här kvartalet för att öka vår ägarandel i Mews. Kan jag tänka på Nori, AI-operativsystem för restauranger eller AI? Jag är inte säker på hur stor AI-delen är här, men är det samma segment och hur viktigt är AI för de här typerna av verksamheter? Ja, men det är det absolut. Tittar man på våra kärninnehav så är de, skulle jag påstå, väldigt bra positionerade för att utnyttja AI-trenden. Jag menar, TravelPerk har tidigare sagt att de har ökat lönsamheten då med bruttomarginaler från 40% till över 70% med hjälp av just AI och automation. Likaså Spring Health utnyttjar AI för att reducera det administrativa jobbet för deras terapeuter. Och Mews, precis som jag nämnde, när det kommer till prissättning bland annat. Det gör också att vi ser på bolag inom våra sektorer som är nystartade och utnyttjar AI. Så Nori i allra högsta grad, liksom lite grann tack vare vår kunskap inom hospitality och restaurangsegmentet som Mews. Tandem Health är ett annat bolag som vi har kommunicerat tidigare som är då skärningspunkten mellan mjukvara och hälsovård. Också det är ett relativt nystartat AI-bolag. Så att vi tittar på AI utifrån dels då först och främst ska jag säga de befintliga bolagen i vår portfölj men också på selektiva investeringar inom våra sektorer. Nu kommer du in på Spring Health och hälsovårdssegmentet i Kinneviks portfölj. Också där i Spring Health så har det skrivits om en stundande börsnotering. Vad kan du säga? Nej, men de har ju precis som TravelPerk sagt tidigare att de gör sig redo för att kunna noteras. Till syvende och sist handlar det här om en timing. Det är klart ingen grundare vill gå för tidigt till börsen och missa då värde i den här långsiktiga resan. Men det är klart att om de gör sig redo och marknaden tillåter och det är en bra prislapp så tror jag absolut att även Spring kan gå till börsen. Kan du berätta lite om Enveda, ett annat innehav där ni har värderat upp portföljinnehavet kraftigt med 55%? Yes, så det var en finansieringsrunda här, egentligen som ett resultat av deras första resultat från den här kliniska studien 1A som de genomförde. Och det visar att Enveda kan ta fram då läkemedel med deras då plattform till en 10% av kostnaden och 4 gånger så snabbt jämfört med den traditionella industrin. Och då efter de resultaten så blev det en runda där nya investerare värderar då det här bolaget till 55% högre än vad vi har i böckerna. Vi tar vår prorata så vi försvarar vår andel men vi ökar inte vår andel i det här bolaget. Ni gör många investeringar i portföljbolag men ni investerar inte i Kinneviks egna portfölj trots att den handlas med 40% rabatt. Det här har föranlett en del kritik. Vad säger du till för att bemöta den kritiken? Ja, men det är en vanlig fråga som jag får och det är klart att det handlar om ett styrelsebeslut. Vi anser att den kassa som vi sitter på idag kanske är en av våra största tillgångar i den här marknaden. Det är fortfarande en osäker omvärld. Vi har visat nu det här kvartalet att vi kan öka vårt inflytande i exempelvis Mews och göra en direktinvestering där genom att köpa befintliga aktier till en rabatt. Och då kan vi ändra då vår så att säga portföljkomposition och få ett ökat inflytande i Mews. Det får vi ju inte om vi köper hela vår portfölj, det vill säga vår aktie. Ja, min tanke är väl om det skulle signalera en tilltro, att signalera att ni tycker att portföljen är för lågt fördelad. Jag förstår den invändningen och där kan jag bara säga ändå att vi anser att kassan är en av våra största tillgångar. Den är viktig i den här marknaden, den ska användas med disciplin. Och just nu så ser vi möjligheter, precis som Mews exempelvis, som vi tycker är intressantare. Du nämnde styrelsebeslut. Hur går det med den nya styrelsen? Ja, men det är spännande. Vi har ju då jobbat ihop kan man säga sedan årsstämman i maj. Och det är klart att det har varit många diskussioner. Det är ju till mångt och mycket en ny styrelse och med en nygammal ordförande. Och det är ett jättebra tillfälle för både styrelse och ledning att titta på vad vi har åstadkommit under de här senaste åren. Vad vi vill göra mer av, vad vi vill göra mindre av.
Och jag tror att än så länge har vi enats om att den här mognadsprocessen som vi ser i portföljen, den vill vi ska fortgå. Därför vi också ser att vi kommer in i en ny fas för Kinnevik, det vill säga där byggandet av portföljen lite grann är över. Nu ska ju värdena komma ifrån att de här bolagen levererar tillväxt, lönsam tillväxt och inte vara lika beroende av nytt kapital. Och det skapar ju då lite mer flexibilitet vad vi ska göra med den kassan vi har. Och det har varit mycket av diskussionerna än så länge i styrelsen. Vindruvorna är plockade, pressningen är gjord och nu ska drycken få mogna helt enkelt. Ja, det är en bra liknelse. Ja. Stegra då. Det skrevs först att en runda var på väg. Nu har bolaget bekräftat det. Hur resonerar ni i Kinnevik? Ja, men precis som bolaget har kommunicerat så är det en pågående finansieringsrunda. Vi ser också att det här är ju en kombination av nytt kapital, ny equity, också lån, men även de här projekten som ska outsourca då delar av värdekedjan där man tydligen har kommit ganska långt i de dialogerna. Så det är en helhet som ska till. Vi ser också positivt att huvudinvesterarna, de stora investerarna i bolaget, är redan committade till det här nya kapitalet och man är nöjd med bolagets utveckling. Vi som mindre investerare har inte committat något kapital i den här rundan än så länge och vi behöver inte heller svara på det här och nu förrän vi ser hela rundan hur den faller ut. Bara då tycker jag att vi kan ta ett beslut att är det någonting vi vill investera i? Är det bra för Kinneviks aktieägare eller inte? Så jag väljer att avvakta på den frågan tills vi ser den här rundan faller ut så att säga. Men än så länge har vi inte committat någonting. Jag tolkar det ändå som att det finns ett skifte i Kinnevik bort ifrån den här typen av investeringar, inte minst på den senaste stämman. Är jag ute och spekulerar här eller kan du säga något mer? Jag kan säga så här, det är ju inte den typen av investeringar som vi letar efter nu framgent. Därför att en avkastning ligger ganska långt fram i tiden i den här typen av investering. Och återigen, det jag pratar om, den här mognaden i portföljen, är också närheten till likviditet. Så ja, det stämmer. Men det är klart, nu har vi en exponering till det här bolaget och vi kommer att ta hänsyn till alla villkor. Men vi känner inte att vi behöver göra det här och nu. Du skriver om värderingen av climate tech-bolag i rapporten att de inte har meningsfull omsättning, det är långt till lönsamhet och det kräver andra värderingsansatser än för resten av portföljen. Kan du resonera lite kring de problemen? Jag tror att det finns såklart utmaningar med någonting som har en lång tidshorisont och framförallt ska jag säga lite av mer en binär utveckling. Så att vi ser i fallet Stegra att efterfrågan på det gröna stålet, den är fortfarande väldigt, väldigt god. Och bolaget kommunicerade ju här nyligen att man har ett nytt avtal med Microsoft i samband med deras datacenter både i Europa och i USA. Så det är kan man säga, känns bra och tryggt. Däremot så är ju leveransen inte bevisad än. Och det är där du får en svårighet. Det vill säga hur mäter du framgång längs vägen så att säga. Medan i andra typer av bolag, så ta Muse exempelvis, så har du en mycket snabbare feedback loop. Det vill säga vi kan egentligen kvartal efter kvartal, till och med månad efter månad, följa utvecklingen. Och det gör det såklart lättare att både värdera men också beräkna då vad är den potentiella uppsidan kvartal för kvartal. Avslutningsvis, nu har jag pratat om många olika bolag och frågor. Vill du lyfta fram något innehav eller något som jag inte har frågat om som är värt att hålla koll på? Jag tycker du var inne på det mesta här. Jag skulle kunna slå ett extra slag återigen för Muse och TravelPerk. För jag tycker att det vi ser nu, det är den här trenden också att det finns etablerade mjukvaruleverantörer som har levererat tjänster som är så gammalmodig. Så att både företagarna och de som använder det, men även kunderna blir lidande. Och här ser vi 2 exempel på produkter som faktiskt förändrar både användarbeteendet men också hur det är att jobba med den här typen av system. Så att det är en trend som jag tror kommer fortsatt öka då inom det här, framförallt SMB-området. Varför köper ni inte ännu mer hälsovård då? Det är ju så billigt och underinvesterat. Det är för få riskkapitalister eller finansiärer i tidiga stadier som vågar gå in i det här området. Ni har ju en närvaro. Är den lagom stor idag eller ser du mera möjligheter där? Ja, men vi har ju sett framgångar inom hälsovård. Vi har sprungit på en del nitar också, helt klart. Men sammantaget så har ju den sektorn genererat en väldigt stark avkastning sedan vi började investera inom hälsovård. Och jag tror att det är för att vi har varit väldigt fokuserade och försökt lära oss
den sektorn på riktigt och gått till djupet, både när det kommer till rådgivare men även interna resurser som har specialistkompetens. Det ska vi självfallet utnyttja, vilket precis vi gör nu i Tandem Health exempelvis, som är, tycker jag, ett bevis på att vår kunskap kring både hälsovård och mjukvara kommer oss till gagn när vi faktiskt får access till ett sådant attraktivt och intressant bolag. Men man kan alltid ställa frågan, kan vi göra mer? Då kommer vi tillbaka till det här. Ja. Vi har en nettokassa nu, den ska vi vara rädda om. Vi ska vara disciplinerade därför att den ska också räcka under såna här perioder av volatilitet. Och därför tycker jag att vi håller nog i en ganska lagom takt som vi gör. Stort tack för att du kom hit, Georgi Ganev. Tack, Arvel.